Då Duplantis innan här och fått något, har ni snackats vid någonting? Nej, jag vet inte om stavhopp. Vi vill prata andra saker. Så du har inte fått några råd inför tävlingen? Nej. Skulle du vilja ha det? Nej, han har ingen råd att ge en sån dålig hoppare som jag. Tror du inte? Nej. Ja, sådär ja. Jajamensan. Det var ett fint hopp. Mycket bra. Och hela vallen jublar. Ja, och jag tror att det som själv stavhoppare så vet jag att när man har klarat den där höjden som man har som mål inför så brukar det kunna släppa lite grann också.